Rickard Norling, blir 0-0 här på Swedbank Stadion. Hur skulle du betygsätta AIKs insats här i kväll? Jag tycker vi gör en klart godkänd insats faktiskt. Vi gör en så pass bra match att vi faktiskt kunde ha vunnit den. Vi har en par tre riktigt öppna lägen. I och för sig så skapar Malmö FF också några bra chanser och riktigt bra målvaktsspel på båda sidor. Och som jag har sagt några gånger nu, det var svårspelat, halt och ojämnt och sådär. En riktig höstplan var det. Men trots det så tycker jag att det var många spelare som visade upp stor skicklighet faktiskt. Avvägningen mellan värdet av en poäng kontra att bli säkra för Europa med en trepoängare, hur gick den i andra halvlek? Och den fanns ju där liksom, att bara jag har väl lite den där bakhuvud mot Hammarby i första derbyt i år där vi var så jäkla sugna på att gå all in och man, det här ordspråket att den som gapar efter mycket mister oftast hela stycket, och den balansen hade jag med lite grann idag faktiskt, så att vi försökte, men med balans. Får ta det också. Du fick svara på en fråga på det på presskonferensen. Men det blev en liten dispyt mellan dig och Nicolas vid bytet som fick vänta på grund av två hörner. Vad hände där? Nej, det var jag som överreagerade faktiskt. Lite temperament som bubblade upp i en gammal rostig man. Jag får ta på mig den. Utgångsläget nu, du sa på presskonferensen tidigare att du inte hade haft alls för mycket tid att reflektera över det, men alltjämt ett väldigt bra utgångsläge för AIK att knipa minst en tredje plats. Ja, vi, det var också som jag sa på presskonferensen att vi räknar med att det blir en strid in i sista omgången och att vi behöver jobba hårt för att bärga den och att ingenting är klart. Vad är du mest nöjd med AIKs spel idag om vi ska avsluta med det? Jag tycker vi växer in i det. Det märks första 10 minuterna så har vi ju ganska svårt att hantera planen, bollen och så. Vi halkar runt och vi får ganska kraft och svåra vändningar mot oss djupt på egen planhalva. Och det var bra att inte vi varit straffade, för jag tror Christiansen var väl inne med hur mycket tid som helst i mål eller i straffområdet och satt in den till Carlos där. Så hade de gjort mål i det läget så hade det kunnat varit lite desillusionerande. Men nu gjorde de inte det och vi kunde växa in i matchen och underlaget. Så ja, jag vet inte om jag svarar på frågan. Mycket frågor nu. Alltså. Det blir så att jag börjar bubbla ur. Då nöjer vi oss med frågor där. Tack så hemskt mycket, Rickard.